När man vet att det simmar runt abborrar på över 2 kilo i ett vatten så förstår man lättare varför man kör dit och försöker om och om igen. Även om det går flera bomturer mellan varje gång man får en fisk ens. Samtidigt är inte jag den mest tålmodiga metaren i världen. Och det är väl bland annat därför jag ägnat mig mest åt tävlingsmete och mindre åt renodlat specimenfiske genom åren. Men häng med här på ännu ett av mina försök att slå nytt PB i abborre. Samtidigt som otåligheten gör att jag måste fiska annat under tiden. Och om ni inte redan är prenumeranter så skulle det glädja mig mycket om ni prenumererar och trycker en tumme upp för att hjälpa min kanal att växa. Jag måste nog vara en av de sämsta specimenfiskarna i Sverige. För jag har inte det tålamodet som krävs och sånt. När jag vet ungefär hur jag ska göra så tröttnar jag lite grann på att hålla på och sånt. Så jag har hållit på att fiska lite stora abborrar i damm 5. Men det har varit så dåligt. På första gången jag var där fick jag ett gäng. Men sen har det varit så dåligt. Jag har inte fått en enda abborr till. Och det är folk som sitter där. Det är folk varje dag. Och det är segt och segt. Och så är det någon som får en eller två eller något sånt. Så det verkar vara lite av ett lotteri det där. Om man får någon stor abborre eller inte. Och jag har inte det tålamodet. Jag vet. Hade jag bara fortsatt att köra samma. Så till sist hade jag nog fått den, skulle jag tro. Igår testade jag då att fiska i damm 4 där jag sitter nu på denna platsen. Då skulle jag se om jag kunde slå PB i abborre från denna dammen. Här har kommit upp några hyggliga abborrar i denna dammen också. Men det blev inga abborrar, däremot fick jag några mörta. Så då kan man ju tänka sig att ja, ska jag fortsätta fiska abborre här och sånt? Ja, det ska jag. Jag ska skicka ut ett spö. Precis som jag hade igår. 60 meter ut. Med 3-4 maggot på kroken eller en mask eller något. Ska testa lite olika. Igår fick jag ett par mörtar på det spöet och så fick jag några kräftor i slutet. Så det kommer att ligga i där. Men på mitt andra spö igår, där jag körde lite mer finlir. Gick jag ner och testade 18 krok. Jag hade först 14 krok. Missade några napp, hade några utsugna maggots. Så bytte ner till 18 krok. Och så fick jag några mörtar. Så fick kanske upp 4 mörtar på det spöet och tappade någon. Så idag är det då, medan jag har abborrspöet igång där, så kommer jag att försöka fånga så många mörtar som möjligt. Så det blir min mission idag. Att ta minst 10 mörtar. Hade jag tänkt. För att sätta målsättningen på någonting. Så att det är det jag menar med att jag är dålig specimenfiskare. För jag har inte det där tålamodet att bara sitta och nöta och vänta och vänta och vänta. Utan jag måste ha något annat att pilla mig under tiden. Och idag är det då försöka bli bättre på feederfiske. Som jag fortfarande känner mig ganska, även om jag fiskat feeder i mer än 30 år. Lite till och från, så är det ju inget jag har pysslat jättemycket med. Men några grejer som igår då, när vinden tog i så stod spötopparna och fladdrade. Jag har sänkt ner spötopparna ytterligare lite grann idag för att få mindre lina i luften. Skulle det blåsa på ännu mer så kommer jag sätta en bankstick och sätta den ännu lägre. Så att jag har spötopparna ända ner i ytan om det nu visar sig att det fladdrar idag också. Men det får vi se om en stund. Jag kommer börja fiska mot samma buske som jag fiskade mot igår. Med båda spöna. Jag har kortat in cirka 4 meter på mitt mörtspö. Och då är frågan varför kortar man in 4 meter? Det kan ju inte spela så stor roll. Ja, dels så var det lite så gränsfall att jag kunde kasta dit igår. På 50 meter med det spöet. Och sen, så nu ligger det på 46. Och dessutom så ska jag ha undervattenskameran ute och det kunde jag inte kasta 50 meter med säkerhet. Så jag tänker skicka ner en kamera och ha den på mässplatsen där ute. Det är en sån här Vestine Escape Cam och den måste man kasta ut. Jag hoppas jag kan få den att funka där. Så får vi se om vi får något fräckt på film. Igår verkade det vara jättemycket kräftor där ute också, framförallt på kvällen.
fick jag flera kräftor på den platsen också. Men, vi kör väl igång här. Jo, en sak till innan jag börjar. Igår så tyckte jag att det tog ungefär 10 minuter efter jag hade kastat ut innan jag fick flera av mörtnappen. Så jag kommer att sätta en timer idag, fiska med 15 minuters intervall här i början. Och en lite större feeder idag så kommer att, eller större feeder, det är samma feeder som igår. Men det är den största modellen jag har. När jag har fått de första fiskarna kommer jag byta till mindre feeder, för jag vet inte om det är så att jag matar på för mycket igår också som gjorde att jag inte fick tillräckligt bra napp. Det var väl det hela. Så jag ska börja lägga ut det här andra spöret. Abborrspöret. Det börjar. Och igår hade jag klippt mask och maggot i en maggot feeder. Och idag blir det då en vanlig burkfeeder med sticky mag i. Jag gjorde i ordning sticky mag igår, men jag använde aldrig den. Helt enkelt bort, så den lever kvar sen igår, så idag blir det sticky mag istället. Detta spöet kommer då ligga på exakt samma ställe som där det låg igår, eftersom jag har samma klippsnitt. Jag ska kasta på samma buske. Vi får se om det kanske har kommit in fisk på det. Nu inte kräftorna rensar totalt. De kanske gjorde rent bord där igår. Nu får vi se om detta funkar med sticky mag här som jag har tänkt med. Börjar ängla med en röd maggot. Så sätter vi 15 minuter på detta då. 27 mars idag och det är de första riktigt bra vårdagarna nu på ett tag. Det var ju en period i början på februari när det var lite mildare, men sen har det faktiskt varit kallt ganska länge. Det är kalla nätter fortfarande. Så det var väl neråt nollan i natt skulle jag tro. Men med den här solen och så är det snabbt varmt. Jag känner nu att underställ och pimpelstövlarna är lite att ta i här. Sen vet man också när solen går ner bakom trädtopparna så blir det ju kallt i häcken. Ovanför ytan händer inte mycket, utan man kan sitta och se sig omkring. Men samtidigt vet man att man måste vara uppmärksam, för man kanske bara får ett napp under dagen. Och då vill man ju inte missa det, för under ytan händer det saker. Så, då var det 15 minuter. Ingenting har hänt. Maggoten ser orörd ut. Det har inte varit någon missade napp här. I damm 4 är vattnet mycket grumligare än i damm 5 och man kan bara skymta feedern, även om den bara är 50 cm bakom kameran.
här kör vi 15-9 minuter. På mäskplatsen börjar kräftorna komma igång. Men där är även en och annan mört om ni tittar lite ovanför kräftan. Men det är ingenting jag märker av, utan jag sitter där lugnt och håller koll på mina spötoppar. När man sitter och stirrar på topparna så kan det ibland vara svårt att se om de rör sig bara lite grann eller inte. Men om man kollar på det i snabbare hastighet så ser man att det faktiskt rör sig lite grann. Och om man då samtidigt kikar på vad som händer under vattnet så kan man se att det ganska ofta är kräftorna som fastnar lite i linan eller drar i betet. Så, nu har fisk inne. Ser maggoten är tuggad i änden där. Brukar vara mört när det är så. Jag vet inte hur kräftorna är, men mörtar brukar göra så. Så förhoppningsvis har vi snart den första fisken i på kroken här. Jag har pratat tidigare om att jag klipsar linan. Det vill säga jag sätter linan under klipset som finns på spolen. Då stoppas kastet på exakt samma längd hela tiden. Men för att komma rätt i sidled så behöver man ett landmärke att kasta mot, till exempel en buske på andra sidan. Mitt riktmärke är busken som pilen pekar på. På så sätt kommer feedern att landa i ganska exakt samma område hela tiden. Och eftersom man har mäsk i feedern så kommer ju fisken att samlas där. Jag har fiskat i tre kvart här och dags att kasta om. Jag har haft två ordentliga napp. Utsugen maggot den ena gången också. Leva upp, sen är det lunchpaus, ska grilla lite korv. Och sen ska jag fortsätta, men jag ska byta. Jag har ett annat spö här också. Lite tunnare topp. Det är en 2-ounce-topp på detta mörtspöet. Så är det en 1,5-ounce på det andra. Så jag ska vara lite mjukare. Jag har tunnare lina där. Tafsen sista biten till kroken är 0,14 lina. Och där är en 18-krok på det också. Här har jag en 18-krok med 0,18 lina. Om det nu är så att de kanske kinkar lite med den lite tjockare linan som 0,18 då är. Eftersom jag egentligen var ute efter abborre igår så blev det en sån. Nu är det ju så vid den här årstiden att fiskarna, framförallt mörtar och sånt, är ju jäkligt petiga med maten och sånt. Jag vet när jag höll på att meta gädda förr i tiden så var det ofta man skulle ha betesfisk. Körde man med 2 maggot hände det ingenting. Så man fick gå ner till 1 maggot och så byta ner från en 14-krok till en 18-krok. Och 1 maggot, då fick man fisk regelbundet så de var på plats där. Men de tar inte så bra när det är 1 maggot, eller när det är 2 maggot då. Så jag ska byta ner till tunnare lina bara för att se om jag kan få dem på det. Så in med detta nu här. Nu var det ju 2 pinkies här på detta, det sista kastet jag gjorde. Och där hade jag inte en drag på det. Kanske köra tillbaka till 1 maggot. Sen har jag även bloodworms med mig som jag ska testa. Jag testade det igår och fick flera napp på det. Jag fick någon fisk på det också. Så att detta här var orört. Nu körde jag en blå pinky och en orange pinky. Kanske är så att de inte gillar de blåa. Yes, lunchpaus. Så, lunchen avklarad och kör vi igång fisket igen här. De nappen jag har haft på en röd maggot.
så kör jag på det. En röd maggot så. Men nu har jag då gått ner till 0,14 taps. 18 krok. Oj, boom. Lätt att kasta i medvind. Så. Vad var då skillnaden här? Förutom 0,14 linan så är det även en mjukare topp. Så nu hoppas jag kan få lite flyt på mörtarna här. Så, kör vi 15 minuter. Om ni tittar på den vänstra spötoppen så rör den sig lite hela tiden. Men när det är så långsamma rörelser så tolkar jag det som att det är kräftorna som drar i betet eller går in i linan. Ja, det ser ut att bli svårt att nå mitt mål med 10 mörtar med tanke på hur lite det hugger här. Men... maggoten var mosad denna gången här. Så att det är ju fisk ute, men jag ser inte nappen. Det är kanske kräftor som kommer in, och när kräftorna kommer in så vågar inte mörtarna sig in. Kan det vara så? Så jäkla mycket kräftor kan det inte vara. Tänker jag. Men nog verkar det vara gott om kräftor som vadar runt i dyngan där ute. Ni ska tänka på att siktdjupet bara är knappt 50 cm. Men just som man sitter där och funderar på hur man ska lyckas så rycker det till i det högra spöet. Nu kommer han något lite bättre på denna faktiskt. Första nappet jag har här idag. Om man kör med två spön så finns det alltid en risk att fisken går in i linan från det andra spöet. Så därför tar jag med mig håven ett par meter bort. Det ska bli spännande att se vad det är. Tungt är det i alla fall. Ibland när jag fiskar större fisk med mindre krokar, som här där jag har en krokstorlek 12, så föredrar jag att använda så kallad backwinding istället för slirbromsen. Backwinding är när man kopplar loss backspärren och låter rullen gå baklänges när fisken rusar. Jag tycker jag får bättre kontroll på hur hård pressen blir då. Troligtvis en abborre skulle jag tro. Nackdelen med backwinding är väl att om fisken rusar snabbt och i längre rusningar så kan man tappa kontrollen. Men det bör inte vara någon fara i det här kalla vattnet. Den gula pinnen jag har i handen är en så kallad kroklossare, och det är ett tillbehör du måste ha i lådan för att lättare kunna kroka loss fisken om kroken fastnat en bit in i munnen. 43 cm. Cool fisk. När man får en sån fin fisk så blir man såklart riktigt tillfreds. Och det är med stor iver man ser till att få ut spöna igen. Man vet ju aldrig. Nästa napp kan ju vara drömfisken. Mycket försiktigt napp. Men ett napp och fisken blir där. Nu ska det bli spännande att se vad detta är att få in här då. Nej, släppte den. Den släppte fan i mig. Det är ju för jävligt. Hur fan kan den släppa?
Tog jag den lite för hårt där kanske. Störigt att tappa fisk. Det kan vara så att jag pressar på lite för hårt här in i slutet och så då med 18 krok. Så att den bara är en skinnbit så. Så kanske det inte var tillräckligt. Nej. Helt klart napp igen. Det går inte så bra för mina 10 mörtar här. Det måste ju vara rena huggsexan om jag ska komma ikapp det. Nej. Missade den igen. Det känns inte bra detta. Nej, det märks att man är en nybörjare på det här. I och med att man missar för många napp. Vet inte riktigt vad jag ska göra. Så jag tycker att jag förlänger tafsen ännu mer. Då är risken att de sväljer utav helvete innan jag ser nappen. Och så kan kräftorna vara där och dra i det utan att det märks någonting. När jag fiskar klart detta kastet så byter jag till andra spöet igen. Med lite kortare tafs på den. Här är cirka en meter. På det andra spöet är det cirka en halv meter. Och vädret slagit om lite grann här. Lite mulnar på lite. Blåser lite annorlunda. Och när man sitter där timme in och timme ut och det inte händer något. Och så ser man att batterierna i kamerorna börjar sina och minneskorten börjar bli fulla. Ja, då är det lätt att man tycker man ska spara lite och så stänger man av kamerorna. Och ni kan väl aldrig gissa vad som händer då? Jo då, mycket riktigt så nappar det. Och det är på det högra spöet, det vill säga samma spö som jag fick abborren på för cirka 2 timmar sedan. Om det är en fisk till här ute på detta spöet. Den känns fin den. Tunga knyckar. Riktigt tunga knyckar. Gick fast i något där. Känns nästan som en sytare. En fin abborre. Riktigt fin abborre. Oh. Vilken pjäs.
perfekt kroka där. Cm. Cm. 2110. Ja, 2110. Riktigt tjusig. Det verkar som det går helt åt helvete med min mörtfilm här. Igår körde jag hit för att fiska abborre. Hade några smånapp, bytte ner mig. Fick 5-6 mörtar. Och tyckte att ja, men vad coolt. Då kan jag göra en mörtfilm idag ju. Körde hit igen, samma ställe. Missade några napp där i början. Sen har det varit kräftor. Jag har fått 4 kräftor nu. Men på det andra spöet där som jag skickade ut till abborre. Där har jag fått 2 abborrar. En på 1,3 och så en på 2,1. 21,10. Så jag får säga att jag är ganska nöjd här. Men det blev ingen mörtfilm utan det blev en fortsättning på jakten på ett PB helt enkelt. Det är väl ljust nästan en timme till kanske eller något sånt. Klockan är 5:05 nu. Så räknar man att kunna fiska en timme till ungefär. Så får vi se om det blir något mer här på den stunden. Jag hade faktiskt ett napp här för en stund. Oj. Jag får kolla. Ja. Sitter ännu en kräfta. Får upp den och blir det kräfta nummer 5 då. Så den här mäskplatsen verkar vara helt nerlusad med kräftor ju. Och vi har vevat bort 5 kräftor därifrån, så nu borde de ju snart vara slut, tycker man. Det är kallt här. Oj. Tar de det direkt, mörtarna där. Det kan jag missa. Nej, jag missar inte den. Kolla, fick en mört till min mörtfilm. Och nu börjar det bli mörkt, det är kallt, det händer inte ett skit här. Jag kommer börja plocka ihop lite av det ena spöet där och lite så. Och sen så får vi se om det dyker upp någonting så filmar jag ju det. Annars säger jag tusen tack för att ni har tittat igen. Och så hoppas jag att ni tittar vidare på någon av mina andra filmer. Här finns ju massor att välja på kanalen. Glöm inte bort de lite äldre filmerna. Där finns ju massor med trevligt som är från mina gamla Metamera-filmer och sånt. Så att, glöm inte bort att titta på dem om ni inte har gjort det än. Och gilla och prenumerera och allt vad det heter. Gilla och dela brukar man ju säga. Jag fiskar på här ett tag till förhoppningsvis. Kan jag kanske lura upp en firre till. Men vi ses. Hej!